Hej! Det är vi som är delar av Norrbottens sångnätverk. Som vi alla vet har det varit en tråkig tid för kulturen med inställda konserter och föreställningar. Men vi ger inte upp för det, utan vi blickar framåt mot ett mycket bättre 2021. Precis. Och som många andra har vi fått ställa om och tänka om. Och nu planerar vi inför ett digitalt röstläger till våren. Så håll utkik efter det. Fast vi längtar ju såklart efter att träffa er på riktigt, IRL. Och nu önskar vi er alla en riktigt, riktigt skön jul och ett skönt jullov. God jul! God jul! Hold on just a little while longer.